Ja, hej. Jag heter Roel Åkesson. Och jag heter Birgit Åkesson. Och vi är från Brevlådemissionen. Och vi tänkte prata om er region, Piteå. Och olika församlingar där. Men just vi får berätta det. Vad vi sysslar med. Vi sysslar med boken om hopp. Förra sommaren så delade vi ut 208 000 av boken om hopp. Ett nya testamente med 160 flerfärgsidor också. Livsberättelser, skrivna böner och en evangelistisk barnbibel med också bilder tecknade. Och tecknade bilder och skrifter som berättar Guds frälsningsplan. Det delade vi ut i hela Hälsingland, Härjedalen, Jämtland och Medelpad. Den här sommaren 2022 har vi tänkt på er region. Och då ska vi gå upp och ta hela Ångermanland, Västerbotten, Norrbotten och Medelpad. Och jag kan säga att vi lever med de här regionerna, både i bön och vi planerar. Och då är det den här Piteå-regionen här. Det är en rätt stor region. Ja, alla församlingar, både små och stora i er region, skulle vi vilja ha kontakt med. För när vi delar ut boken om hopp så gör vi det i en liten påse så de ligger skyddade med ett litet kort. Och vi vill att det här kortet ska vara från den lokala församlingen. Så när människor får boken om hopp i brevlådan kan de direkt säga, åh, det kommer från vår kyrka här i byn, samhället, här i stan. Vi vill tro på den lokala församlingen, vi vill jobba med den lokala församlingen och vi vill göra det tillsammans med de som tror på Guds ord och tror på verkan i att Guds ord kommer ut i regionen. Vi vänder oss till stora församlingar men också små församlingar ute på landsbygden. Den här sommaren som har gått så har vi haft faktiskt många små. Vi hade 80 församlingar med oss. Cirka 80 församlingar sommaren 21. Och vi hoppas att många församlingar vill vara med nu sommaren 22 och dela ut Guds ord i sin region. Vi har också sagt att vi ställer inga krav, men att vi vädjar till församlingarna att ta vara med och satsa allt ni kan. Både kraftmässigt, ekonomiskt, kanske öppna upp kyrkan för att packa biblar. Och så ska vi försöka göra allt vi kan för att täcka upp alla de platser där det inte finns någon levande kristen församling, grupp. Ja, eller där det finns jättelite verksamhet. Också det här, alltså, den här regionen vi kommer vara då i Piteå, det kommer vara ungefär början av juli månad. Så vi kommer vara i er region. Så vi kan väl höras av och ni får gärna ringa oss. Och vi kommer försöka ringa er och vi kommer skicka e-mail. Och det är jättekul om vi kan få en kontakt och berätta lite mer om detta. Och vi ställer även upp med Zoom-möten. Vi ställer jättegärna upp på frågor, funderingar, tankar. Att vi kan bolla tillsammans. Vi är glada att vi gör detta med församlingarna. Gud välsigna er där uppe i Piteå. Gud välsigna er. When the clouds come along and it's hard.